Jag tänker att vi ska göra en virtual funktion. Okej? Okay? Så en basklass och två subklasser. Vi kanske kan göra i liksom enklaste. Ni som siktar på E-kursen. Ni kan köra det här djurexemplet. Så vi har en basklass som heter djur. Och sen så har vi en två subklasser som är, vad ska det vara? Gris och ko. Okej? Okay? Och sen så i basklassen så har ni en virtuell funktion som heter ljud. Okej? Okay? Och i subklasserna så överskuggar ni den där virtuella funktionen. Ska jag göra den? Ni kanske behöver se det lite mer logiskt. Jag kanske gör den. Ett konkret exempel. Vi gör tre scripts bara. Okej. Okay. Tre scripts. En som heter djur. En som heter hund. Och en som heter katt. Hej och välkommen! Du kommer mitt i genomgången. Men du får kolla den sen, jag har lagt upp den. Öppna de här. Ta lite tid. Visual Studio ska komma igång. Okej. Gud vad segt det var. Kanske för att jag spelar in samtidigt. Kan vara. Jag tänker att det kan vara det. Okej. Precis. Djur. Hund. Och katt. Okej. Så djur kanske kan ärva från monobehavior bara. Och hund och katt. De ärver istället från djur. Yes. Hej och välkommen. Du har kommit till en genomgång. Och jag håller på att visa lite mer praktiskt hur man kan använda sig av virtual. Djur. Okej, okay, så. Hunden och katten ärver från djur. Okej. Okay. Och sen så sa vi ju att de skulle ha en funktion då som hette ljud. Som då alla djuren ska kunna göra ett ljud med. Okej. Okay. Jag vet inte fan var jag lägger dem. Jag lägger den högst upp. Okej. Okay. Och den är då public. För att jag vill kunna nå den utifrån. Jag vill kunna anropa den utifrån. Och sen ska den vara virtual. För att alla klasser som ärver från den här. Är jag in i katt? Jag ska in i djur. Så. Public virtual in i djur. Alla klasserna som ärver från djur här. Ska kunna. Måste ha. Nej. Inte måste ha. Men ska kunna ha. Överskuggade metoder av den här. Även om den anropas från ett objekt av typen djur. Vi ska få se. Ljud heter den va? Eller ska jag döpa en... Nej, vi kör på svenska. Så vi kör ljud. Ljud. Okej. Okay. Ja, det gör. Ljud. Ljuda kanske till och med. Okej. Okay. Ljuda. Just det, jag måste ange returtyp också.
Och jag tror att jag kör void bara. Okay. Public virtual void ljuda. Och sen så om de då inte är ett ljud. Nej, om den inte har någon överskuggad metod så kör vi print. Och sen så skriver vi då ut jag har inget ljud. Tack. Ljud. Jag kan inte stava uppenbarligen. Jag har inget ljud, okej? Okay? På den virtuella funktionen. Okej? Okay? Hunden, spar den där. Så. Hunden då, den ska ha också en version av ljud, eller ljuda. Men den ska ju då skriva över. Den ska överskugga den metod som den har ärvt från sin basklass djur. Okej? Okay. Så. Public. Eftersom jag kunde nå den utifrån. Och sen så ska vi skriva override. Det fanns i listan där. För att den ska överskugga metoden. Och sen så hade den ju då ingen returtyp. Och sen så hette den ljuda. Titta, den skrev ner den här base-grejen automatiskt. Det var ju tjusigt. Men ni vill ju inte att den ska. Hunden kör. Woof! Okej. Okay. Okej, okay. Hunden skriver ut woof. Och klassen har jag glömt att göra det i. Katten menar jag, har glömt att göra det i. Jag lämnar tomt där så länge, bara så ni ska se att den kommer att köra den där funktionen då. Okej. Okay. Sen kan vi göra katten. Fixa katten också. Okej. Okay. Bara. Vänta, jag måste ha en till som jag skapar objekten i. Vi gör en till. Vi kan gå till Unity och göra en till. Spänger roll. Gör den här. Vad kallar vi den här då? Djurgården. Djurparken. Kanske. Så jag slipper ha det. Å. Djurparken. Där det finns en massa djur. Okej. Okay. Okay, i djurparken ska jag ha en hund som heter hunden. Jag ska ha en katt som heter katten. Och sen ska jag ha en lista med hundar och katter. En list. Då får man göra det. Ja, det var sådär. List, just det. Det var sådär. Och så skriver vi då djur här. Jag vet inte hur många av er som gjorde uppgiften list i ettan. En list är som en array. Men den är dynamisk. Så att den kan liksom öka och minska i storlek. Alltså hur många objekt som finns i den under programmets gång. Okej? Okay? Så att om man jämför med en array som vi höll på med i jättan, eller som ni håller på med förut, den liksom bestämmer man ju en fast storlek så här. Det ska finnas 10 objekt i listan. Och sen så finns det där. Men med list så kan det vara 0 till oändligt många saker. Och det kan fluktuera under programmets gång om man vill också. I alla fall, jag döper den här till djurlistan. Djurlistan. Okej. Okay. Okej, okay, i start så kör jag hunden.
Jag struntar i konstruktör, jag kör bara start istället. Kanske var smartare att använda en konstruktör, jag vet inte. Men jag kör hunden är lika med new hund. Så. Katten är lika med new cat. Så. Och min lista här, djurlistan, den är lika med new list av typen djur. Så. Okej. Det här är en lista. Men den är inte en lista med hundar. Och det är inte en lista med katter. Det är en lista med alla möjliga djur jag kan tänkas vilja ha. Det kan finnas både hundar och katter i en och samma lista. Är inte det ganska schysst? Ja. Yeah. Och nu ska vi se hur vi ska göra det här. Ska vi fylla den med lite... Ska vi fylla den med lite djur? Vi fyller den med en hund och en katt i alla fall. Så, jag kör djurlistan. Punkt. Add. Och så kan jag då skicka med ett djur. Och då skickar jag med hunden. Fader Roland, det är ju inte ett djur. Det är ju en hund. Går det? Har ni lyssnat? Går det här? Ja, det går. Ja, det går därför att hunden är ett djur. Hunden ärver från djur. Därför går det. Yes. Djurparken var vi. Och sen så kör vi djurlistan. Punkt add. Katt. Den. Så. Så vad som händer här är att. I djurlistan skapas det en exakt kopia av hunden. Okej. Okay? Och en exakt kopia av katten skapas också. Okej. Okay. Och sen ska vi då köra. Vi loopar här nu. Vi kör till. Så. En hund och en katt och en hund och en katt. Vi lägger till en extra katt på slutet bara för att jävlas. Vi gör lite mer random känsla över det hela. Kanske skulle gjort det här med en loop istället. Jag vet inte. Ändå kommer jag behöva en loop nu för att jag ska loopa igenom den här listan. For int i är lika med 0. Jag ska i är 0 i början. Och sen ska jag loopa så länge i är mindre än listans storlek. Och då kan jag då skriva djurlistan. Och sen då kan jag få count, vilket är hur många objekt finns det i listan. Så att nu finns det 5 objekt i listan. Så den kommer, då kommer i först vara 0. Och sen blir den 1. Och sen blir den 2. För att jag gjort det där i plus plus. Så. Det är 1 och sen 2 och sen 3 och sen 4. Och sen när den blir 5 då kommer den gå ut ur for loopen. Så den kommer från 0 till 4. Vilket är innehållet i vår lista. Precis som i en array. Såna här har ni gjort förut. Eller hur? Yes. Okej. Okay. I den så vill vi köra djurlistan på plats i punkt. Så vi anropar funktionen ljud. Den där. Ljuda. Funktionen ljuda. Tanken är nu att om det är hundar, om vi anropar funktion, vi loopar igen, vi har en lista här med djur. Det kan alltså vara både hundar och katter igen och samma lista. Okej. Okay. Och sen så har vi då gjort, loopa igenom listan. Och så kör vi funktionen ljuda.
Och när vi då kör funktionen ljuda, om det är en katt så kommer den säga, ja just nu har vi inte gjort den. Men om det är en hund så kommer den säga woof. Är ni med? Hoppas att det funkar. Let's pray. JB. Alla kodgudarna. Att detta ska funka. Jag lägger djurparken i kameran tror jag. Tog jag bort dem där? Ta bort dem här. Stör bara. Okej. Okay. Vi kollar i konsolen. Två gånger säger den woof. Tre gånger säger den jag har inget ljud. Varför blev det så här? Kommer ni ihåg? Vi har en, två hundar och en, två, tre katter. I hunden har vi gjort en överskuggad version av funktionen ljuda. I katten så struntade vi i det. Och när vi struntade i den, då körde den den virtuella funktionen som finns i basklassen. Så vill vi att katten ska säga miau, så måste vi då skriva en överskuggad version i klassen miau. Miau. Yes. Vad är det? Där är det. Okej. Clear. Kör en gång till. Woof. Miau. Miau körs tre gånger. Woof körs två gånger. Eftersom vi då har stänger den där. Som sagt, en gång till säger jag det. Vi har en lista med djur. Och den fylls med katter och hundar. Därför att, och det funkar därför att de ärver från djur. Och när vi då loopar igenom listan och kör ljuda. Så eftersom de har virtuella. Det finns en virtuell funktion som heter ljuda. Och det finns överskuggade versioner av dem i varje klass. Så kommer den anropa respektive version av funktionen ljuda på rätt klass. Jag hoppas att ni kan se nyttan med att ha en sån här grej i sitt projekt. Och jag tänker inte prata så mycket mer. Nu får ni fundera på vad ni ska göra i era projekt. Jag har skrivit lite exempel på uppgiften också. Så att, dags att försöka. Lycka till! Okej. Okay.